5 4 3 2 1 kör. Krön i vänster 2:30. Höger 5 minus 60. Höger 3 plus halvlång till vänster 3 plus över krön. Höger 4 lång. Krön i vänster 3 minus. Krön i vänster 3 minus. Krön höger 3 plus 100. Vänster 2 plus i vägskäl. 40. Vänster 2 plus sten innan. 40. Höger 4 plus 60. Höger 4 40. Vänster 5 minus 60. Höger 5 halvlång. Nu på 3 plus. Till vänster 4 plus lång 150. Vänster 5 minus 80. Vänster 5 minus 50. Varning. Vänster 5 över krön 20. Höger 3 minus. Vänster 3. 40. Vänster 4 över krön. 40. Höger 4 plus halvlång. Nu på 3. 60. Höger 4 plus, krön 400, vänster 3 minus 120, vänster 5 minus över krön 60, höger 5 minus, vänster 4 plus 50, höger 5 över krön, håll in 40. Vänster 4 minus 60. Höger 3 plus över krön 60. Vänster 5 över krön 50. Höger 1 i vägskäl. Höger 1 i vägskäl 80. Krön dubbelvarning 150 över bro. Vänster 5 över litet krön förbi vägskäl 250. Höger 2 plus 100. Lyft vid M-skylt 80. Vänster 4 minus över krön 120. Vänster 4 minus, höger 5 minus över krön 150. Höger 5 minus över krön 30. Vänster 4 minus över litet krön 80. Höger 4 minus över krön 40. Vänster 4 minus halvlång 180. Höger 4 plus lång 60. Vänster 5 minus 40. Höger 4 plus 80. Vänster 4, 30. Höger 4 plus. Vänster 5 minus, 80. Vänster 4 till höger 4, 40. Höger 4 minus över krön, 50. Höger 2, sten inom. Höger 2, sten inom. Vänster 3. Höger 4 minus, 60. Vänster 5, nöj på 3, sten inom. 30. Krön 20, höger 3 över krön i vägskäl 5, dubbelvarning, krön i sen, vänster 2 minus 60. Krön 40, höger 3 plus till vänster 4 minus 80. Höger 2 plus halvlång 300. Litet krön 40, höger 4 80, höger 6 120, vänster 3 minus halvlång 150, vänster 4 plus 30, höger 4 minus 50, höger 4 plus öppnar halvlång 200, vänster 6 över krön 150. Vänster 4 minus halvlång vid M-skylt 80.
Höger 3 minus över krön 100. Vänster 580. Höger 4 plus 60. Höger 4 minus 40. Vänster 3 plus 30. Vänster 1 i vägskäl. Vänster 1 i vägskäl. Vänster 3 plus halvlång 30. Höger 3 minus över krön. Sten inom. Vänster 4 plus över krön 120. Höger 5 halvlång. Nyper 3 plus 150. Varning. Höger 3 plus över krön. Lucka. Lucka 40. Höger 3 plus. Vänster 5 minus 150. Varning, vänster 5 över krön, nyper 4 plus. Höger 5 minus 120. Höger 4 plus över krön 40. Höger 4 halvlång 60. Varning, öppen vänster 1. Varning, öppen vänster 1. 30. Höger 3 minus över krön 80. Vänster 5 minus extra lång över litet krön 120. Höger 5 minus 80. Varning. Höger 4 över krön nyper 1. Sten inom. Höger 4 nyper 1. Sten inom 120. Höger 4 öppnar över krön i vänster 4 plus 40 krön. Till höger 4, till vänster 3 plus, sten inom, 50. Vänster 4 plus över krön halvlång, höger 3 plus över krön 40. Vänster 3 till sen, höger 3 över krön. Vänster 3 plus, 100. Vänster 4 plus, 50. Höger 5 minus över krön halvlång, 60. Här, vänster 4, höger 5 minus över krön, halvlång, krön vänster 3, 30, höger 5 över krön, 50, krön 30, lyft till vänster 5 minus 80, höger 5 minus över krön, håll in 40, varning, höger 4 över krön, dik ytter, vänster 2 plus, 80. Höger 2 minus i vägskäl, sten inom, 150. Mål i vänster 6 över krön, 120. Höger 3 minus.